Välkomna till Sundhult. Ja, vi har pratat lite om elbilar idag på solskensdagen. Och visat att det visst går att dra släp med elbil. Tänkte jag skulle passa på att visa det här släpet. Som är perfekt släp för att köra efter en Model 3. Om man tittar på typningen här. Den är alltså 1000 kilo släp. Och som får lasta 710 kilo. En totalvikt på 1000 kilo alltså. Och det är precis vad man får dra på efter en Tesla Model 3, så är det 1000 kilo, för det är det som är satt som dragvikt på en Tesla Model 3. Och då passar det ju bra med ett sådant här släp. Och just det här med det här kapellet, det är väldigt anpassat för att köra efter en elbil. Om ni tittar på formen så är den ju lite vindmotståndsformat. Så att man får lite lägre luftmotstånd. Om man tittar här också så det lutar lite här hela kapellet där, ja. Men inte bara det, utan när du ska köra iväg och du ska köra till IKEA och du ska lasta, då kör du ju i tommen när du kör dit. Och då har det här är det här så himla praktiskt så att jag kan göra så här. Och helt plötsligt så har vi inget luftmotstånd alls. Man kan fälla ner det helt och hållet. Och sen när jag har packat mina grejer på IKEA. Ja. Då fäller jag upp det igen. Och så har jag ett släp med kapell. Väldigt praktiskt för att dra efter en elbil. Och den heter Flexicab som tillverkas i Ljungby och som är anpassat eller som anpassas för den släpvagnen du har, så måttbeställer man storleken för den. Sedan så kan man också öppna den från framsidan och så fälla åt andra hållet, vilket gör det väldigt praktiskt när man kommer till återvinningsstationen, för då kan du sortera lite i bakdelen och lite i framdelen, så kan du öppna först den ena halvan och sen den andra halvan när du är på soptippen. Perfekt släp för en Tesla Model 3.